đây. Bộ khá là vui mong nhớ về em. Ok, vậy đi. Ok, áp lực đi. Yo, I have the broom. Ja, jag är vid bron. Det är en till emellan oss, Hittar du uppevapnet? Oh shit. Det är en kille som har på... Jag går in i huset nu, nice, jag är inne i huset nu. Är du uppe eller? Ja, jag kommer nu, jag är... Ah, nice. Okej, fick mig och Katten är borta. Oh shit, hur många rör det Emil. Och ställer sig utan. Mm, just. Emil, det är en där, bakom dig. Ja, bra. Jag behöver ammo. Se till att det finns en ammo grej där. Oh shit. Okej, det är ganska många kvar nu. Vi går nära varandra. Gå däremellan. Som jag ska. Det finns ett till blå kist där. Har du health packs eller? Här ligger... Var är du? Aha, jag kommer. Vänta på mig. Emil! En kille här. Han kör med M1. Hjälp mig, Bra. Oh shit, straight. Jag kan inte byta vapen ännu. Ja, det behöver vi kvar. Det finns inte. Jag kan inte byta något vapen. Ja, men var finns det? Kan du droppa ditt. Ja, nice, tack. Oh Jesus Christ, we have that here. Mm.
they come in the water or something. Oh nice, I had 4-5 knives. Beat us to Abazons. Det är en kille som har rätt 4 health packs. Oh shit, det var den här bakom till det. Jag går till UG. Jag ska kolla det. Okej, ma. Så. Jag har fullt. Jaha, ingenting. Shit, nej. Ifall jag tar den nu. Nu har jag ingenting. Nej, jag tänker att han har hjälpats. Oh, han har Ushi. Han är inte på vägen. Nej då, var är du? Jag har följt i Superhalken. Oh, den här gången blir det bra i mig. Hur många livgrejer har du? Okej, vänta tills den har utvidgat sig helt. Det låter som att han börjar röra på sig en zombie. Det ligger en där nere uppe, ligger en där nere. Och en ute.
typ ingenting är grönt. Yes, och de börjar röra sig. Jävlar, Emil, det här kommer bli läskigt. Yep. Nej. Nästan hela. Men nej, det är ju för sent nu. Oh god, ja, jag har 5 stycken, hur många har du? Det är mycket grönt i det här. Jag använder den direkt. Men jag tror jag har grönt. Ifall du ser en grön i, eller en röd igenom det gröna, så spring inte efter den, att, om den inte är väldigt nära då. Nej. Låt alla dörrar öppna. Åh gud. Det är typ sämst att jag får vara på för den jag är här i. Vi får supply drop ner nu. Okej, air supply drop, jag tar den andra. Stå inte under om ifall det skulle bugga typ. Har du så att du kan ha 2? Shit, den börjar leva nu. Oh shit, Emil. Nej, inte. Jag tror till och med att vi kan vara här inne. Ja, det kan vi. De börjar stå här. Åh, det är precis på hörnet. Det är jättebra. Precis här. Bra placering. Jag vet inte. Jag kom till. Wow, shit. Okej, okay, vänta, jag tar honom. Ta honom upp på en. Okay. De är långt ifrån honom just nu. Kodar du? Mm.
Mert először, ötletlen. Néha, mert tré granáta, ezt ott a nélet szóval lépte. Csak azt vagyok, mert tudod látni. Simon lép Grey, hallod? Nagyon jó, visszaköszön. Először. Csak... Ben... Lehet, hogy miért nem fiadod el. Dobre, da? Mondjuk alá visszük nézőt, annak is CG ilyen indokulán. Hát, venném, és akkor szívorosztok a rövő. Kem az. Oké, akkori kommandóna. Hát. Hát, hát. Oh shit. Oh nej, det var precis det då. Oh god. Klicka tio och så snurrar runt. Jag kan inte se utanför. Oh shit. Jag är ner på det, lägg mig. Är du grön nu? Ja, du kan gå ut nu. Du kan gå utanför. Utan att skadas. Döda dem för mig. Tack. Ja. Jävlar, jag är inte rädd jag med. Tacka. Jävlar, jag är rädd jag med. Han här är nära mig spåna. Kasta in den. Fast jag hör inga spåna, jag bara... Ser du det? Det ligger en kropp här, det kan jag ta. Så man käkar en kropp kommer inte tillbaka till liv då, eller vad är det? 41 i HP. Kan du... Ah, nej, nej, det var inte. Jag är en centimeter ifrån dig. Okej, gott. Hjälp mig, tack. Hjälp mig, snälla. Emil! Okej, Emil, nu är vi klara i alla fall. Härligt.
Vad tycker du om den videon?